Nej, men då, men det kändes jättebra förut och nu känns det dåligt. Nej, men det är det. Jag förstår ingenting. Hur fan kan folk vara så jävla ytliga? Alltså, jag messade honom i tisdags. Mm. Jag likade en bild igår. Ja. Absolut inget svar. Helt tyst. Okej. Okay. Har du sagt till honom att du har barn nu? Va? Nej. Vad fan har det med sak nu? Tänkte du sa att det kändes seriöst den här gången. Så, men... Ja, men jag måste väl också få kul, eller hur? Alltså, jag orkar bara inte att jag ska sitta och vänta nu. Att han aldrig hör av sig. Så nu ska han börja spela ett spel. Jag orkar fan inte det. Peter? Hallå? Mm. Vem mässar du med? Mamma. Du, nej, men jag tycker att du ska avsluta med honom. Om det inte känns något bra så skit i honom. Mm. Eller? Mm. Jag tror jag måste dra nu. Men vi hörs nu. Va? Nej, men det är klara, eller hur? Vi hörs i veckan. Jag ringer dig och så gör vi om det här. Okej? Okay? Puss och kram. Kul att du kunde komma. Vad fin du är. Ja, tack. Jag ska ta av det lite. Skånet. Tror du att du kommer att träffa någon? Alltså, jag menar någon på riktigt som du kommer vara med. Fast det här är ju på riktigt. Ja, gullis. Nej, men alltså, ja, men det här är ju mer mellan en grej mellan oss, alltså så, dig och mig. Våra lilla grejer liksom. Mm. Jag har en fråga till dig. Jaha. Då fråga. Är du beredd? Mm. Skulle du vilja gifta dig med mig? Okej, så här. Sluta skräms. Förlåt. Skulle du vilja möta våren med mig i Milano? Oj, Milano alltså. Ska inte det vara mysigt? Jo, absolut. Med, vad heter det? Italienskt vin och pizza. Oj, ja. Absolut. Eller hur? Ja. Det inte varit mysigt? Jo, jättemysigt. Jag har aldrig varit i Milano. Nej, det är perfekt. Jag har bokat... jag har bokat biljetter, nämligen. Nej. Det är inte bra. Jag har bokat biljetter och en sån här liten hyrbil. Alltså en liten sån här Fiat. Mm. Jag tänkte Peter, att det skulle... Så du kan inte bara boka så där. Har du bokat på riktigt? Ja. Ja, men jag... Åh, gud. Jag kommer inte kunna åka det. Det går liksom inte. Varför inte då? Nej. Varför frågar du inte mig först? Ja.
Vad tänker du? Jag tänker... Varför inte? För... Du, vet du, du är jättespeciell för mig. Och vi skulle säkert ha det helt fantastiskt, men... Alltså, jag fattar inte vad grejen är. För... Vad händer om jag får typ panik och så är vi fast där ute på italienska landsbygden? Nej, men nu går du in med inställningen att det ska bli så. Varför tänker du så? Kan du inte bara låta saker vara som de är? Därför att jag tycker ju om dig. Ja, okej. Men jag... Du, jag tror att jag så här, jag tror jag behöver vara själv ett tag. Det är ju inte riktigt sant, eller? Vad menar du? Ja, själv från mig, menar du? För du älskar ju att synas och du älskar ju uppmärksamhet. Fan vad oskönt sagt. Så här förminskande. Ja, men jag... Vadå? Ja, men jag... Va? Jag gillar dig jättemycket. Och jag vill inte vara en i mängden. Och jag tycker att när du och jag hänger med varandra så känns det jävligt bra. Och jag kan inte släppa det bara. Vad är det du letar efter då? Jag vet inte. Det som är så jävla stressande. Det känns som att alla andra lever så jävla magiska liv överallt. Men följ lite mer misslyckade människor på Instagram då. Va? Nej, men du fattar inte. Det funkar inte så. Det är bara så jävla mycket krav hela tiden. Där man måste se ut på ett visst sätt. Man måste så här spela med i spelet för att få vara med. Jag vet inte. Jag tror bara att vi är väldigt olika där. Liksom. Ja, kanske det. Varför kan du inte bara skita i vad folk tycker och tänker? Livet är att vara en främling för sig själv och handskas vårdslöst med sin egen lycka. Edith Södergran, mammas favoritförfattare, vill jag alltid citera henne. Vet du vad lycka för mig är? Nej. Det är att vara här med dig. Och höra dig när du pratar. Och försöka lära känna dig. Och det tänker jag att ja, det kanske man kan göra i Milano också. Kom hit. Kom. Mona. Nej, ja, det är säkert Leo. Det är Leo, för han har fortfarande nycklar. Men du, det är lugnt. Ta det lugnt. Alltså, det är ingen fara. Du är säker på det? Ja. Han har fortfarande nycklar. Han skulle få så irriterad. Nu när du är uppe, kan inte du ta med en flaska vin från köket? Vad fan gör du här? Men vi behöver lite privacy. Ja, Klara har berättat att du är här och springer en del om nätterna. Vad menar du? Jag trodde hon hade slutat med det där. Slutat med vad? Ja, men sen det tog slut med Fredriksson just... Leo, kan du sluta? Vad gör du ens här? Tja. Ja. Nej, jag är hos Klara. Vet du, han Peter är här också. Vart är ni? Är Fredrik och de där också? Ah, kul. Ja, nej, men vi kan väl höra sen. Bra, hej. Fredden och gänget är hos Mackan. Ja, det lät kul. Så gud vad kul. Du kanske ska ha dig dit istället. Ja. Va, vi kan väl sån där då?
Vad sa du där? Men jag vet inte. Du är så jävla osmidig ibland. Men... Nu skitsar du. Säger till alla de här gamla byrånissarna liksom, det är över. CVs are dead. Alltså jag har någonstans en unik bakgrund. Jag har pluggat politisk filosofi, men jag är digitalt och medialt orienterad. Alltså jag var lite kär, men han var bara så jobbig och jag vill bara... Vi behövde inte betala för någonting. Jo, grejer, vi behövde typ hänga lite på fester och sånt. Okej, lite konstig fråga, men jag tänkte att bjuda Sara på resa till Frankrike. Är det too much? Nej, vad kul. Shit, vad roligt. Är det bra? Eller ska man... Ja, absolut. Men är det typ där trying too hard? Nej, det är ju... Du vet. Ja, vad roligt. Ni liksom, nu är ni serious. Inte serious, serious, men... Alltså, jag fattar. Jag vill överraska. Det känns som en nice grej. Ja, verkligen. Vem är du här med? Ni är Peter. Svinfin alltså, du måste träffa honom. Ja. Man! Jag tog det att se dig, du. Hej Emma, det är jag. Väckte dig? Du, det blev lite ändrade planer så att jag tänkte höra om jag skulle komma förbi dig, kanske. Jag kan ta en taxi så jag är där om typ 10 minuter, en kvart. Okej. Okay. Puss, puss.